Den här funktionen H av T som är ritad här då den ska jag ställa upp ekvationen för och ange definitionsmängden för. Så jag skriver svar här. Och så ser jag det att den här räta linjen när jag ökar x-värdet ett steg så minskar eh, y-värdet ett steg. Sådär. Eller i det här fallet så är det ju det att när t ökar ett steg så minskar H av T här. För det är det vi har på axeln. I vanliga fall har vi ju X och Y där. Men vi kan tänka när T ökar ett steg så minskar H av T ett steg. När T ökar ett steg så minskar H av T ett steg. Så det betyder att H av T är då minus eh, T är det minus 1 T. Sen eftersom den går igenom origo så har vi inget M-värde. Så H av T är lika med minus T. Och definitionsmängd då? Då ser jag var funktionen startar. Den börjar vid minus tre. Så skriver jag minus 3. T och så ser jag var någonstans det slutar. Det slutar vid 2. 2 och eftersom den här bollen är ofylld och den här bollen är ofylld så ska det inte vara något likhetstecken under här. Utan T är större än minus 3 men mindre än 2.